du måste fundera på allting som hänt mellan oss och hur du vill ha det nu. Det känns inte rätt, det kan aldrig någonsin fungera. Och det är inte första gången, det vet både du och jag. Om du går nu, vill jag att du förstår nu, att du bränt alla broar som leder till mig. Om du går nu, tänk på allt du försakar, ingen väg går tillbaka. Om du går nu med, vad är det som hänt som fått dig att längta tillbaka till livet du hade förut och allt som du gjorde då? Ger inga svar, har ingen lust att förklara, och det finns inget mer att säga om du stänger dörren nu. Om du går nu, vill jag att du förstår nu, att du bränt alla broar som leder till mig. Om du går nu, tänk på allt du försakar,